Visste du att det finns en chatt i Canvas? Den är bara väldigt väl undangömd. Och så här aktiverar du den i din kurs. Börja med att gå till Inställningar. Och här klickar du på fliken Navigering. Och så rullar du en bit ner. Och här nere finns chatten. Och du tar den helt enkelt från den nedre delen av sidan och drar upp den en bit upp på sidan. Jag tänker att den kan passa här efter diskussioner. Det funkar alltså så här att det som ligger här i den övre delen är det som är synligt för studenter och det som ligger i den nedre delen är det som är dolt. Men nu måste du lova mig att inte gå bananas och börja dölja saker hejvilt. Fundera alltid över vilka konsekvenser det kan få om du döljer ett menyalternativ för studenterna. Och en sak som du aldrig någonsin får lov att dölja, det är HKR-verktyg. När du är nöjd så klickar du på Spara. Och nu har vi chatten här i menyn. Och den ser ut att fungera riktigt bra.